lite puff. Och du som hänger med. Nu kommer nummer tre igen. Men nu så blev det fel. Det var ju några fler. Men spelar det någon roll? Det är så svårt att hålla koll. Hjälp! Jag har något att säga. Mer att säga. Gillar inte. Gillar inte. Jag vill inte. Annat ord på sidan. Dum. Jag tycker du är lite dum. Och det är allt jag har att säga om det här. Okej. Men jag har något att säga. Tillbaka till sidan ett. Och jag har faktiskt mer att säga. Gillar. Jag tyckte det var riktigt roligt. Yes. Och det är allt jag har att säga om det här. Jag har något att säga. Bläddra. Okej då. Och det var allt jag har att säga om det här.